Nej, jag är ju bara så stolt över mig själv att jag sitter här idag. Att jag fortfarande lever trots allt som har hänt. Trots att jag har varit så jävla nära på att ge upp. Tillbaka till en ny video. Jag sitter faktiskt just nu i telefon för att vänta med att prata. Oh shit. Köplats 51. Yes. Okej, vänta. Shit. Vill du att jag ska ringa upp? Ja, tack, jättegärna. Polisen ringer från dolt nummer. Vänligen knappa in det telefonnummer inklusive riktnummer som du är anträffbar på. Avsluta med fiskhatt. Du har angivit följande nummer. Ja, det får ni inte höra! Vi ringer tillbaka till dig så snart som möjligt. Tack för ditt samtal. Tack, trevligt. Jag hoppas ni ringer snart. Sådär! Precis när jag skulle starta vloggen. Jag har suttit i kö till polisen nu ett bra tag för att göra en anmälan. Karma is a f***ing bitch. Den här personen kommer få sitt straff och det kommer bli så jävla kul. Jag ska i alla fall in till stan och träffa en kompis som jag faktiskt lärde känna på min kompis Jessicas fest. Maria, som hon heter, hon är alltså jättetrevlig människa och jättehärlig. Alltså hon är grym och sjukt inspirerande. Så vi ska käka lite lunch idag, bara snacka om livet, snacka lite jobb för att hon eventuellt kommer hjälpa mig med lite saker. Förhoppningsvis, vi får se vad vi kommer fram till. Alltså jag är på fett bra humör idag, jag vet inte varför. Det regnar ute. Grått ute, det regnar, det är tråkigt, det är kallt. Och vanligtvis jag är sån som påverkas jättemycket av vädret. Så vanligtvis, alltså när det är sånt här väder så då blir jag deppig och bara vill krypa ihop i sängen och gråta. Men idag, jag känner mig bara pepp på livet. Jag känner att allting är bra. Karman fixar sig mot folk som är idioter och det känns bara... Vi kör igång den här dagen nu. Nej, alltså fy vilket tråkigt väder det är. Det regnar jättemycket, eller det är så här typ snöblandat regn. Jag är i alla fall glad att det inte snöar. Att det åtminstone är regn och inte snö. Vi hörs igen sen när jag är framme. Alltså, oh my god, this bagel though. Så lyfter man upp den här så är det massa. Pull, oh shit. Nu är jag här med Maria! Yay! Ni känner här igen henne från pool party. Ja just det, så var det. Ja men det är Vlads barn. Det var jättemånga som kommenterade. Jag bara, det var jättekul! Ja men den ser cool ut. Den ser mycket den bättre. Den där ser mycket bättre ut faktiskt. Det kommer bli så bra. Jäklar. Åh gud, jag känner mig helt slut nu. Jag har precis kommit hem som ni kanske förstår. Jag och Maria, vi satt och planerade och fixade i, alltså från klockan 12 till klockan 4. Det är bra grejer det, men alltså nu känner jag att nu har man tänkt i flera timmar. Jag känner bara att just nu är min hjärna mos. Alltså jag orkar inte ens, jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag är ju bara helt trött. Det jag kan säga så här är att vi har planer på gång. Jag kan tyvärr inte berätta just nu vad det handlar om, men jag tror att ni kommer gilla det. Förhoppningsvis så kommer det inte ta allt för lång tid innan jag kan gå ut med det här för att vi jobbar stenhårt på det, så det skulle bli jättespännande att se hur slutresultatet blir. Jag passade på att svänga förbi Goodstore igen. Ja. Åh, jäklar! Sol! It's a miracle. Nej men, som sagt, jag passade på att smita förbi Goodstore och köpte med mig min favoritmacka. Shit, nu kom solen fram igen. Cheddar Baconese Sandwich tror jag den heter. Jag köpte två sådana faktiskt och det är typ två mackor i den med tre brödskivor var, så totalt 6 brödskivor. Alltså den är jättegod, det här är min favorit.
in att jag somnade. Herregud. Vad trött jag blev. Jag satte mig här för att njuta lite av solen. Man måste ju verkligen passa på nu, för det är ju aldrig sol längre. Det känns som att vi hoppade över våren och sommaren och hoppade direkt till hösten. Åh, herregud. Jag tycker det är så jobbigt. Alltså, jag är ju frisk. Jag har ju blivit frisk, jag är inte förkyld längre. Men jag är fortfarande täppt i näsan. Men det har att göra med att jag måste vänja mig av min nässprayen. Jag är fortfarande jättehostig. Alltså, det blir typ alltid så här efter att jag har varit förkyld. Då har jag typ hosta i 1-2 månader efter att jag har blivit frisk. Så fort jag bara springer upp och ner för trapporna här i huset, eller bara går ut på promenad för att gå från huset till tåget till exempel, då får jag världens hostattacker. Alltså, det börjar klia som f*** i halsen och det är svårt att andas. Aj! Den stävar mitt finger. Aj! Så där. Den ser kanske inte så jättegod ut, men jag lovar, det här är bra grejer. Den här cheesecaken är så jäkla god. Och det som är kul är att innan jag blev vegan så tyckte inte jag ens om cheesecake. För att jag tyckte, varför ska man ha liksom mjukost i desserter? Nej, jag tyckte verkligen inte om cheesecake innan. Alltså, vegansk cheesecake, det är underbart. Mm, speciellt den med hallon. Det var väl det där? Jag kände att jag bara... Ja, man ser ju lite rolig ut nu tycker jag. Jag har en ansiktsmask på just nu. Den från Therese Lindgren, den är skitbra tycker jag. Jag tänkte svara på en dagens fråga innan jag går och lägger mig. Den här typen av fråga får jag väldigt ofta. Hur hanterar du allt hat? Efter allt du har berättat så förstår jag inte hur du orkar fortsätta med YouTube. Har du någon gång tänkt på att sluta? Hur hanterar man allt hat egentligen? Jag vet inte. Det som är härligt med YouTube är att man kan filtrera ord. Det finns i så här kanalinställningar, så kan man gå in på community. Och där finns det ord man kan skriva in som blockas från kommentarsfältet. Och där har jag liksom skrivit in hora, slampa, olika typer av skällsord. Så fort någon skriver en kommentar, din jävla hora, eller någonting, då hamnar den direkt i mitt spamfilter, eller vad man kallar det. Som bara jag kan gå in på och kolla och radera och anmäla och blockera, alltså vad jag än vill göra med de kommentarerna. Så det är ett tips man kan använda sig av, att man kan blockera det där. Men hat får man ju en hel del. Tyvärr. Jag försöker ju att inte bry mig. Jag har ju tyvärr haft många års erfarenhet av just hat. Så jag har ju liksom fått öva upp mitt självförtroende och självkänsla under alla dessa år. Kommentarer om mitt utseende eller personlighet, det är liksom, det rinner rakt igenom. I don't give a fuck om du tycker att jag är ful, för jag tycker du är ful. Nej, men just utseendemässigt och personlighetsmässigt, så det bryr jag mig faktiskt inte om. För att jag vet, jag känner mig så pass stark att jag älskar mig själv. Jag gillar den personen jag är, jag älskar min personlighet. Däremot, ibland har jag svårt att hantera det, för att jag kan bli så fruktansvärt arg. Och jag har haft aggressionsproblem. Alltså, jag kan bli så pass arg över hur människor beter sig. Alltså, jag blir så trött på snorungar som tror att de kan sitta och skriva vad de vill anonyma bakom en datorskärm. Jag är så trött på människor som tror att det är okej att sitta och skriva såna saker, att försöka trycka ner en människa på det sättet. Vid vissa tillfällen så kan det göra mig så fruktansvärt arg. Jag brukar bara försöka tänka på att vilket tråkigt liv de måste ha. Att känna sånt starkt hat mot någon, att man måste gå in och ta sig egen tid och skriva den här kommentaren, sen klicka på skicka och fixa allt det där. Lägga ner tid på att sprida massa hat, det är bara så patetiskt. Många tycker jag är lite för hård när jag säger så här, men helt ärligt, jag bryr mig inte ett piss om mina haters. Jag skiter fullständigt i hur det går för dem i livet. Många kan vara så här bara, ja, men jag tycker faktiskt synd om de som hatar, för de har ju jobbigt, de har ju något problem. De har ju säkert själva jobbigt, de är säkert mobbade själva och därför känner de att de måste vara elakt mot någon annan för att det ska bla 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 bla. Ja, absolut. Det kan stämma så, men jag kan säga så här, jag blev mobbad när jag var yngre. Jag blev jätteretad och hatad ett bra tag. Men inte gick jag och kommenterade hat till andra människor på grund av att jag mådde dåligt eller på grund av att jag blev mobbad. Så många är liksom så här, bara, men jag tycker synd om mina haters. Jag känner faktiskt ingen sympati överhuvudtaget för de som hatar. Det har varit så många gånger när jag var yngre, när jag fick hat på min blogg, som jag har mått riktigt dåligt. Alltså, jag har gråtit och jag har gråtit och jag har varit så ledsen. Och innan man lärde sig att bygga upp självförtroendet och innan man lärde sig att
skita fullständigt i de här idioterna som skriver sådana saker. Så det tar tid innan man är där. Den här händelsen efter att Henke dog. Jag har pratat om det här i en annan video förut, men då var det ju så att en skvallerblogg skrev om mig. Jag kommer inte ihåg vad de skrev, men de gjorde ett inlägg om mig i alla fall. Och på den här skvallerbloggen är det bara hat. Alltså det är bara patetiska människor som sitter där och klagar och hatar på YouTubers och influencers, och det är bara... Det är sorgligt att se. Jag läser vanligtvis inte den bloggen, men då hade mina kompisar, alltså jag har ju kompisar och andra YouTubers som läser den bloggen. Då hade jag fått liksom massa mail eller liksom kommentarer där folk har sagt, men de har skrivit om dig, du kanske borde gå in och kolla. Så jag gick in då och kollade och läste igenom alla kommentarer, och det var så här, det var så jävla vidrigt. Alltså folk skrev på riktigt att jag inte hade rätt att vara ledsen över att min pojkvän hade dött, för att folk runt om i världen har det värre. Och här sitter Moa och gråter för att hennes pojkvän är död. Hur i helvete kan hon göra det? Alltså det var massa kommentarer om att jag inte hade rätt att vara ledsen, att jag inte hade rätt att känna sorg, att jag var fjantig för att vi inte hade känt varandra så länge. Det var väldigt mycket hat. Och det är en av de få gångerna som jag var så här nära på att ta mitt liv på grund av hat. Alltså på grund av hatkommentarer, på grund av mobbning. Och därför har jag väldigt svårt att känna sympati för de som hatar. För att jag vet att de som hatar, de kan eller kommer i framtiden vara anledningen till att en person väljer att avsluta sitt liv. Inte nog med att jag var i sorg, jag var helt jävla förstörd och förkrossad över att min pojkvän, som jag älskade sjukt jävla mycket, att han hade dött. Det kändes som att hela världen var emot mig, och jag bara kände att jag pallade inte mer. Jag pallade på riktigt inte mer. Jag blev så jävla förstörd och jätteledsen när jag läste de här kommentarerna. Alltså jag var så här, jag ska ge upp. Jag ger upp nu. Jag orkar inte kämpa mer. Jag orkar på riktigt inte. Och det är för mig väldigt läskigt att tänka tillbaka på. Tänk om jag faktiskt hade gjort det. Då hade inte jag suttit här idag. Då hade ni som hade skrivit de där kommentarerna på den där bloggen, och den här personen som driver den bloggen, det hade varit ni som tog mitt liv. Det är därför jag känner ingen som helst sympati för människor som skriver hat. Det finns så många exempel, det är så många som har tagit livet av sig på grund av mobbning, på grund av näthat. Det jag försöker göra när jag får hat är helt enkelt att försöka skita i det. Jag anmäler och jag blockerar. Anmäl allt hat du får, det är skitviktigt. Jag har ju också lärt känna mig och mina känslor under alla de här åren. Jag vet hur jag reagerar och när jag bör och inte bör läsa kommentarer. Har jag en dålig dag, alltså vaknar jag upp och känner mig deppig eller känner mig ledsen över någonting, eller har någonting jobbigt hänt i livet, då vet jag att då ska inte jag sitta inne på internet och läsa kommentarer. Det spelar ingen roll om jag får typ så här 99,9% positiva kommentarer. Jag vet att mår jag dåligt eller har det hänt någonting jobbigt, så vet jag också att jag har mycket lättare att ta åt mig. Det är mycket lättare att hantera hat när jag själv mår bra och är glad. Och ju mer du slutar bry dig om vad andra tycker och tänker om dig, desto lyckligare kommer du att bli. Tro mig. Det är en så skön känsla att bara känna att fan vad jag är bra. Jag är så jävla grym på det jag gör. Jag tycker om mitt utseende, jag är en snäll person. Jag har gjort det här och det här och det här, och det är jättebra. Så man känner sig lite så här on top of the world, eller vad man ska kalla det. Det känns som att ingenting kan förstöra en. Och genom allt som har hänt genom livet så har jag också blivit starkare. Det känns så sjukt att kunna säga det, men att gå igenom sorg, att gå igenom det hemska som jag gjorde där 2016, så har det gjort mig mycket, mycket starkare. Jag har blivit en mycket starkare människa efter det. Jag vet hur jag tar mig igenom saker, jag vet jag kan hantera saker. Och det känns liksom så här, man får en ny insikt på livet. När man förlorar någon man älskar, så ser man på livet lite annorlunda. Jag försöker ta vara på tiden mer, jag försöker liksom leva här och nu, för att jag tänker väldigt mycket så här, man vet aldrig vad som händer imorgon, jag kan dö imorgon. Min mamma kan dö imorgon, min pappa kan dö imorgon, någon annan jag älskar kan dö imorgon. Alltså man vet liksom aldrig när livet kommer ta slut. Och därför känns det, alltså förlåt, min hals är helt... Jag är så torr i halsen för att jag är så himla hostig. Jag uppskattar saker mycket mer. Alltså när jag vaknar på morgnarna så tänker jag liksom bara, fan vad härligt att jag lever. Nej, jag är ju bara så jävla stolt över mig själv att jag sitter här idag, att jag fortfarande lever trots allt som har hänt. Och så till andra frågan, om jag någonsin har funderat på att sluta med YouTube. Ja, självklart, många gånger. Anledningen till varför det inte har hänt är just för att jag älskar det jag jobbar med. Alltså jag tror att varenda YouTuber som har det som jobb och som är stora idag, jag tror att alla någon gång har tänkt tanken att nu slutar jag.
Det var allt för mig, för idag i alla fall. Se också till att prenumerera på min kanal om du inte redan har gjort det. Och klicka i klockan bredvid prenumerationsknappen. Klicka på klockan om du inte redan har gjort det. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Bye bye! Jävlar. Vad svårt det var att andas.